Må Gud välsigna er allihopa, ni som ansluter via denna kanal. Det är verkligen Guds nåd för mig. Jag känner mig ödmjukad, samtidigt också tacksam att kunna få denna möjlighet att kunna fördela Guds ord till er då. Jag tror att Gud kommer att välsigna dig, min bror. Jag tror att Gud kommer att välsigna dig, min syster. Så jag ber dig att du ska vara förväntansfull på vad Gud kommer att göra. Bibeln säger att Gud belönar alla som söker honom. Jag tror idag är det inget undantag. Jag tror att det är en speciell dag. Det är en ny dag som Gud har gett. Jag brukar alltid säga att varje dag är unik. Varje dag har unika egenskaper och karaktärer som inte finns under en annan dag. Alltså det är bara denna dag som är här och gett det. Det kommer aldrig att finnas ett liknande dag som denna. Så det är lika bra att passa på att njuta av en ny dag full av nåd, full av möjligheter, full av potential, full av härligheter, full av favör, full av välsignelse, full av glädje som Gud har gett dig. Så jag ber dig, min bror, jag ber dig, min syster, där du är, att du ska vara redo, att du ska förvänta dig någonting. När du lyssnar på denna predikan, jag vill att du ska se upp till himmelen och förvänta dig att Gud ska göra någonting speciellt för dig. Amen. Välkommen till våra gudstjänst och som heter då 40 minuter med Jesus. Och det betyder att jag kommer att förkunna Guds ord i cirka 40 minuter. Jo, varför 40 minuter kan man fråga sig. Ur den andliga synvinkel betyder det enligt den här kontexten, ur den här kontexten av det jag kommer att prata om, att det är 40 är en andlig siffra som betyder en övergång från en dimension till en annan dimension. Så jag ber dig, min broder, att idag under dessa 40 minuter att du ska bli en förvandlad man eller en kvinna. Att du ska bli en förvandlad person. Vi säger ganska tydligt att det regnade 40 dagar och 40 nätter på Noas tid, ni som brukar läsa Bibeln på Gamla testamentet. Och det tog israeliterna 40 år för att ta sig från Egypten till löftenas land, som är då dagens Israel, eller Kana. Ni ska veta att alltså Gud, innan han gör någonting, han brukar alltid låta oss gå igenom prövning. Alltså siffran 40 också symboliserar en siffra, alltså en tid av prövning. Amen. 40 minuter, det är en 40 minuter av prövning. Inte bara 40 minuter av prövning, utan det är också 40 minuter av härligheten. Det vill säga, det tog Mose 40 dagar på Sinaiberg för att kunna ta emot Herrens instruktioner och befallningar. Det tog Jonas 40 dagar för att kunna annonsera om Nineves förstörelse. Så det betyder att det jag förstått i den här kontexten är att innan Gud gör någonting, han brukar först låta sina barn gå igenom 40. Det kan vara 40 år, det kan vara 40 minuter, det kan vara 40 nätter, det kan vara 40 dagar. Men jag ber dig att det ska vara, idag ska det vara 40 minuter. Innan du ser Guds härlighet, så jag ber dig att du ska vara ansluten på denna kanal. Halleluja. Och till slut vi ser vår mästare, han som är vår kung, han som är vår hjälpare, han som brukar hjälpa oss, han som är vår förebild, han som är vår referens. Jesus Kristus, han fastade under 40 dagar innan han kunde starta hans offentliga tjänst. Så jag ber dig, min broder, jag ber dig, min syster, att du ska vara förväntansfull. Förvänta dig någonting ifrån Gud. Förvänta dig någonting att Gud ska beröra vid dig. Förvänta dig att Gud ska välsigna dig. Om du är sjuk, förvänta dig att Gud ska bota dig, för att han är en Gud som helar. Han är Adonai Rafa. Han är den Gud som helar. Om du är panka, du inte är ens som någonting, du kanske har en massa fakturer du ska betala, du kanske har massa saker du inte klarar av, alltså du är ekonomiska, du är i en väldigt jobbig ekonomisk situation. Då vill jag säga till dig att den Gud som vi känner, han är en Gud som försörjer sina barn. Han är Adonai Jere, halleluja. Det var han är den samma som hade visat sig för Abraham när han var uppe i berget för han skulle offra hans son. Men han visade sig genom en ängel och han sa då: jag är, halleluja, Jehova Jere, jag är den som förser dig
dig, om du saknar vad det nu kan vara. Jag vill säga till dig min bror, jag vill säga till dig min syster, du behöver inte oroa dig, för att han som jag känner, han är den som försörjer oss. Halleluja. Om du har det jobbigt, om du har det väldigt jobbigt, du inte klarar av, jag ber dig att du ska ta det lugnt, för han som vi känner, han är Adonai Shalom, han är den som ger frid där det inte finns frid. Så jag ber dig att du ska bara komma in i hans famn. Han säger själv, kom till mig ni som är trötta, fylla bördor, och jag ska ge er vila. Jag ber dig min syster, jag ber dig min broder, att du ska bara kom så som du är, lik ett barn, halleluja, och förvänta dig att din far ska ta hand om dig. Amen. Så jag ber dig du är, säg att Gud ska beröra vid mig. Säg till dig själv, säg att idag ska Gud välsigna mig. Säg idag ska Gud göra någonting speciellt med mitt liv. Amen. Så innan vi börjar, då ska vi alltid börja med ben. Vi ska lämna denna stund i Guds händer. Där du är min bror, där du är min syster, du ska be att du ska ansluta dina ögon, så ska vi be. Prisad vara ditt namn, du som är vår mästare. Välsignad vara ditt namn, du som har skapat allting som jag ser bara på 6 dagar. Och på den 7:e dagen hade du vilat. Och ära till dig, du som är vår konung, du som har skapat oss till din avbild, du som är vår hjälp, du som är vår far, du som är vår himmelska far. Välsignad vara ditt namn, du som sitter på tronen. Ära till dig, du som är vår styrka. Ära till dig, du som håller hela universum i dina mäktiga händer. Herre, jag tackar dig för den här stunden. Jag tackar dig för den här privilegium jag har fått, Herre, att jag kan förkunna efter ditt folk, att jag kan förkunna ditt ord, Herre, till dina barn, Herre. Jag är inte bättre än någon. Jag är inte bättre, Herre, än den som följer mig just nu. Herre, om jag är och förkunnar det, tack för din nåd, det är tack för den gåva, tack för det Gud, att din kärlek, tack för det, det för att du vill, Herre, det är för att din nåd vilar över mig. Jag ber dig, Herre, den nåd jag har lagt i mig, låt det manifesteras, Herre, bland alla som ska lyssna på mig. Låt den nåd jag har lagt i mig manifestera genom alla som ska lyssna på denna predikan, som ska lyssna på denna förkunnelse. Låt alla som följer med, Herre, att de ska bli välsignade, att de ska bli undervisade, de ska bli övertygade, de ska bli lärda, framförallt de ska gå från en dimension till en annan dimension, Herre. Den som är blind, jag ber dig, Herre, du ska öppna, halleluja, han eller hennes ögon i Jesu Nasaret namn. Den som är stum, Herre, i ande, Herre, jag ber att du ska öppna den stummen så han kan börja se. Herre, jag tackar dig för din närvaro, jag tackar dig för att du är en god Gud. Jag tackar dig för att du älskar min broder. Herre, jag står emot det som inte är ditt, varenda planer av motståndare gentemot det här programmet 40 minuter. Herre, jag står emot det i Jesu Nasaret namn. Herre, jag välsignar ditt heliga namn. Jag tackar dig för det du har gjort, Herre, för det du har gjort på Golgata. Tack för att seger är vår. Tack, Herre, för att vi är välsignade i Kristus, Herre. Tack för att seger är vår. Tack för att välsignelse är vår. Tack för att allting är vår. Tack för att helande är vår. Upprättelse är vår. I Jesu Nasaret namn. Tack för det du gör och tack för det du kommer att göra. I Jesu Nasaret namn. Amen. Jag ber dig, min broder, min syster, återigen, att du ska vara ansluten på den här kanalen, att du ska vara med på det här programmet som heter 40 minuter, som sänds live just nu via remav.se också. Det kan också finnas på vår YouTube-kanal. Amen. Remav.com, youtube.com/remav.se. Det är där ni kan följa vår YouTube-kanal. Så jag ber att ni ska vara förväntansfull. Dagens tema för det jag kommer att förkunna är ett personligt möte med Jesus. Ett personligt möte med Jesus. Det är dagens tema. Säg till dig själv, ett personligt möte med Jesus. Jag tror många människor som lever idag behöver ha ett personligt möte. Ett
personligt möte med Jesus kommer att förändra det. Ett personligt möte med Jesus kommer att övertyga det. Ett personligt möte med Jesus kommer att ta det från en dimension till en annan dimension. Ett personligt möte med Jesus kommer att upphöja det. Ett personligt möte med Jesus kommer att bota det. Ett personligt möte med Jesus kommer att upprätta det. Ett personligt möte med Jesus kommer att stärka det. Ett personligt möte, Rakindi, kom med Jesus, kommer att göra det till en annan människa. Jag tror det är det vi behöver, vi alla kristna. Inte bara kristna, jag tror många människor behöver ha ett personligt möte. Det finns även folk som så kallade kristna som har aldrig haft ett personligt möte med Jesus. Nej, du behöver, min bror, du behöver, min syster, ett personligt möte med Jesus. För att gå till Gud, för att se Fader, du måste ha ett personligt möte med Jesus, för att han är vägen, sanningen och livet. Ingen går till Fader utan genom Jesus. För att be till Fader, för att be till Gud, för att be till Gud Fader, du måste ha ett personligt möte med hans son Jesus Kristus, för att du kan inte gå till Gud. Du är inte värdig att gå till Gud med din egen kraft. Du är inte värdig att gå till Gud med dina handlingar. Det spelar ingen roll hur uppfostrad du är. Det spelar ingen roll hur stark du är. Det spelar ingen roll hur intelligent du är. Det spelar ingen roll vilken akademisk bakgrund du har. Det spelar ingen roll. Du måste ha Jesus. Du måste ha ett personligt möte med honom för att be till Far. Du behöver Jesus i ditt liv, min bror. Du behöver Jesus i ditt liv. Jag tror många människor idag behöver ett personligt möte med Jesus för att bli förändrade. När du har ett personligt möte med Jesus, du behöver inte, ingen behöver undervisa dig där du gör synd, där du har ett personligt möte med Jesus. Ingen behöver lära dig hur du ska klä dig. Automatiskt den helige ande som är i dig, han kommer att undervisa dig och han kommer att visa dig saker som ska komma. Det är för att du har haft ett personligt möte med Jesus. När du har ett personligt möte med Jesus, man behöver inte börja be dig gå till kyrkan. Du kommer att göra det automatiskt för att han som är i dig kommer att lära dig. Det är bra att du går till kyrkan, för i kyrkan det är där du kommer att växa. Där du kommer att ha gemenskap med andra bröder och systrar i Kristus. Det krävs ett personligt möte för att kunna komma till Guds rike. Det krävs ett personligt möte med Jesus för att kunna se Gud. Det krävs ett personligt möte med Jesus för att kunna gå till paradis. Annars går du hela vägen till helvete, jag kan ju säga till dig. Om inte du har ett personligt möte med mannen från Nasaret. Han sa vår Gud, man lämnade sitt rike. Han tog en mänsklig gestalt bara för att komma hit. Bara för att söka dig. Bara för att frälsa dig. Bara för att bära dina förbannelser på korset, för att bära dina misslyckanden på korset, för att bära alla dina sår på korset, för att bära alla dina besvikelser på korset, för att bära dina nederlag på korset, för att bära, halleluja, dina synder på korset. Och han dog för dig. Inte bara han dog för dig. Han dog. Juden trodde att nu har vi den här Jesus. Juden trodde, nu har vi djävulen. Började festa. Nu är det kött för den mannen. Första dagen började festa. Andra de började festa. Tredje dagen så uppstod han ifrån de döda. För att döden kunde inte hålla honom. För att han är Gud. Han är mäktig. Han uppstod från de döda. Halleluja. Och det var en annan Jesus som hade en himmelska och förhärligade kroppar. Han kunde gå igenom väggar och ingen kunde stoppa honom. Efteråt när han predikade för sina lärjungar, han tog sig till himmelen med all härlighet. Ingen annan människa har gjort det. Ingen har gjort det. Han har gjort det. Halleluja. Han tog sopa av änglar som kände honom hela vägen till himmelen för att han var Gud. Halleluja. Han är en underbar Gud. När du har ett personligt möte med honom, du blir aldrig densamma. När du har ett personligt möte med honom, ingen kan döda dig. När du har ett personligt möte med honom, ingen kan knäcka din själ. När du har ett personligt möte med honom, du är mer än övervinnare. Du är mer, halleluja, du är mer än övervinnare. Det spelar ingen roll vilka som är emot dig, men han som är med dig, han som är i dig och han som är för dig är större och han är mäktig.
Halleluja. Det behövs ett personligt möte med mannen, Rikita Rokerivisa, mannen från Nazareten. Det behövs ett personligt möte. När jag mötte honom när jag var liten, sedan dess mitt liv har blivit förändrat. Vid 12 års ålder, halleluja, jag mötte den mannen från Nazareten. Vid 12 års ålder, när jag var 12 år, det var någon som predikade Guds ord med mäktig, och mitt hjärta började bulta. Mitt hjärta började slå fota, och någonting hände mig från den kvällen ända tills idag. Jag är inte det som jag visste. Jag har gått igenom jobbiga stunder under min tonåring. Men om du har haft personligt möte med Jesus, även du har det jobbigt, mitt under min tonåring, jag hade det väldigt jobbigt. Det var väldigt jobbigt. Det var väldigt jobbiga stunder, jobbiga situationer. Jag hade svårt att hitta sig. Jag hade svårt att hitta min identitet på grund av ålder, du vet, när man är tonåring, inte lätt. Jag hade gått vilse för en viss stund, men du har haft personligt möte med honom. Det spelar ingen roll. Han kan låta dig gå igenom vissa jobbiga stunder för att lära dig, för att forma dig, för att undervisa dig. Än idag, sen jag har haft personligt möte med mannen från Nazareten, mitt liv är inte detsamma. Mitt liv är förändrat för all evigheter. Mitt liv är inte detsamma. Visst, det finns saker jag inte fått än, men jag vet att allting som jag behöver finns i honom. Allt som jag behöver finns i sitt ord. Allt som jag behöver i mitt liv finns i sitt ord. Karriär finns i sitt ord. Äktenskap finns i sitt ord. Barn finns i sitt ord. Hälsa finns i sitt ord. Lycka finns i sitt ord. Succé finns i sitt ord. Allt som du behöver, min broder, allt som du behöver, min syster, finns, och det är förankrat i sitt ord. Du behöver inte vara ute i världen och söka lycka. Lycka är förankrad i Guds ord. Lyckan finns i Guds ord. Kolla på Guds ord. Sök på Guds ord. Där kommer du att finna. Oj, idag jag känner mig i Guds smörjelse som bara flödar min kropp. Halleluja. Tack Gud för din närvaro. Så jag ber dig idag, min bror, min syster, innan vi förlorar vår tid. Jag ber dig att vi ska gå nu till vår bibelvers. Halleluja. Jag ber dig, min bror, att du ska vara ansluten, att du ska vara med på vad Gud kommer att säga till dig. Vårt program heter 40 minuter med Jesus. Det är ett personligt möte med Jesus, heter tema. Ett personligt möte med Jesus. Vi går direkt till Apostlagärningar. För jag säger det måste komma från Guds ord. Så annars står jag bara här och säger saker utan grund, utan jag måste grunda mig på Guds ord. Guds ord är grunden för all existens. Guds ord är grunden för allt som vi ser. Guds ord är grunden för mitt liv. Jag står på Guds ord. Guds ord är lik en sten. Jag står på Guds ord. Guds ord är lika ett fundament. Jag står på Guds ord. Mitt liv vilar på hans ord. Mitt liv vilar, halleluja, på sitt ord. Det spelar ingen roll vad jag går igenom. Det spelar ingen roll vad världen går igenom. Men mitt liv står fasta i Guds ord. Mitt liv grundar sig på Guds ord. Mitt liv vilar på hans ord. Mitt liv vilar på Jesus. Det är han som bär mig. Han är framför mig för att bevara mig. Och han är framför mig för att guida mig. Och han är bakom mig, halleluja, för att beskydda mig. Ingen kan göra mig illa så länge han är för mig. Guds ord säger, halleluja, vem kan vara emot dig om Gud är för dig? Han är för mig. Jag är inte högmodig, men jag vet bara mitt identitet. Jag är inte högmodig. Man kan säga, han är högmodig. Nej, jag är inte högmodig, men jag vet bara den Gud jag känner. Jag vet bara vad han har gjort för mig. Jag vet, halleluja, vad han har gjort. Jag vet hur mycket han har gjort för mig. Jag känner honom för att han är en trofast vän. Du kan ha en massa vänner, men han är den enda. Han är en trofast vän. Han anser och älskar dig, halleluja. Han kommer inte att lämna dig imorgon om du gör någonting fel. Vi människor oftast, många människor går och gifter sig, de ingår i äktenskap och säger, jag älskar dig idag, jag älskar dig imorgon. Men vacker dag, när mannen kanske gör någonting dumt, de pallar inte längre, de orkar inte längre. Men när han säger jag älskar dig, halleluja, han kommer att älska dig oavsett vad du gör. Han kommer att älska dig oavsett vad du har gjort mot honom, oavsett om du lyder honom eller inte, oavsett om du vandrar i helgelse eller inte, oavsett om du begår äktenskap eller inte, äktenskapsbrott eller inte, oavsett om du syndar eller inte. Vi vill säga att han älskade oss redan när vi var ute i världen, halleluja.
Vi säger att så älskade Gud världen att han sände sin egen son, halleluja. Så älskar du världen, det symboliserar dig och mig. Världen, det är du och mig, halleluja. När vi var syndare, när vi gjorde massa bisarra, konstiga saker, när vi hade våra förfäders förbannelse, han kom för vår skull, han kom för att frälsa, halleluja. Och när han säger jag älskar dig, han älskar med evig kärlek, halleluja. Ur Jeremia sa till Israel, jag älskar er med en evig kärlek, för att han är själv kärlek. Gud i himmelen idag, när jag bara talar, jag känner Guds smörjelse, jag känner Guds kraft, Guds glädje som bara cirkulerar i hela min kropp. Halleluja, han är en god Gud, han är en mäktig Gud, han är en Gud som är kärlek. Så dagens tema, med andra ord, det är ett personligt möte med Jesus. Vi går till vår första bibelvers ur Apostlagärningarna kapitel 9. Apostlagärningarna kapitel 9 från vers 1 till och med 9. Apostlagärningarna kapitel 1 från vers 1 till vers 9. Apostlagärningarna kapitel 1 från vers 1 till och med 9. Jag läser i Jesu Nazarets namn. Amen. Och den bibel som jag läser, det är en version av Svenska folkbibel 98. Så säger Guds ord. Saulus som fortfarande andades hot och modlust mot Herrens lärjungar gick till översteprästerna och bad att få med sig ett brev till synagogorna i Damasko. Om man kunde finna några som hörde till den vägen, män eller kvinnor, skulle han fängsla dem och föra dem till Jerusalem. Men när han på sin resa närmade sig Damasko strålade plötsligt ett ljussken från himlen omkring honom. Och han föll till marken och hörde en röst som sa till honom: Saul, Saul, varför följer du mig? Han frågade: vem är du, Herre? Rösten svarade: jag är Jesus, den som du förföljer. Men stå upp och gå in i staden, så ska du få veta vad du ska göra. Männen som reste sig med honom stod där förstummade. De hörde ljudet men såg ingen. Saulus reste sig upp från marken, och när hans ögon öppnades kunde han inte se. De tog honom då vid handen och ledde honom in Damaskus. Under 3 dagar såg han ingenting, och han varken åt eller drack. Amen. Det är dagens bibelverser som Gud har lagt i mitt hjärta. Dagens tema är ett personligt möte. Det här är det en man som känner till Saulus. Han var mycket mäktig man på den tiden. Paulus, han var innan han blev Paulus, han hette Saulus. Och han kom egentligen från Tars, alltså från Tars, från Sicilien. Och han brukade göra massa motstånd. Han brukade göra massa revolt gentemot kristna judar som levde på den tiden. Han var en man som kunde laga utan till, för att han kom egentligen från judarnas stam. Han var en man som kunde mycket. Hans föräldrar ledde honom judendom utan till. Han kunde Moses laga utan till. Och han trodde att han kände Gud. Han trodde att han kände Gud. Jo, han gjorde allt vad som stod i sin väg för att låta Guds lagar komma fram. Han brukade förfölja alla kristna i tro om att han gjorde Gud en tjänst. Låt mig säga till er, min bror, halleluja, min bror, min syster, du behöver inte hjälpa Gud. Gud är ingen Gud som behöver hjälpa. Halleluja, när Gud behöver hjälp med någonting, han ser till att själv få hjälp, han använder dig. Men du behöver inte med sin kraft för att hjälpa Gud. Gud behöver ingen hjälp. Han är allsmäktig. Vad kan du göra för Gud? När Gud behöver hjälp, han ser till att han själv får den hjälp han behöver. Han använder vem det nu kan vara. Han kan använda dig, han kan använda en människa, han kan använda till och med ett djur, bara för att se till att hans vilja går igenom. Amen. Och Saulus då, han gjorde mycket. Och det som hände här är att han gick till, han tog med sig, han brukade mörda andra kristna, han brukade hota med massa, han hade så kallad modlust gentemot Herrens lärjungar. Och han gick till översteprästen och bad att få med sig ett brev till synagogan i Damasko. Han ville med andra ord ha ett tillstånd för att kunna fånga alla dessa kristna och ta med dem till
dagens Syrien som vi kallar det då, dagens Syrien, amen, Damaskus, Syriens huvudstad. Om han ska finna några som hörde till den vägen, men om man kunde finna några som stod i hans väg, några som hade alltså Jesus lära, Jesus doktrinen, han ville mörda dem. Han ville inte att de skulle stå i vägen, så han ville ha dem och fängsla dem, för dem till Jerusalem. Amen. Men när han på sin resande väg började närma sig Damaskus, halleluja. Egentligen Paulus, han var, alltså det han bad om, det var att ta med sig ett brev till synagogan i Damaskus, så att han kunde ta med de här kristna till Jerusalem. Men på vägen till Jerusalem, när det började närma sig Damaskus, strålade plötsligt ett ljussken från himmelen omkring honom. Amen. Det kom ett ljussken från himmelen. Ett ljussken, säger Guds ord. Vår Gud, han är lik ett ljussken. Halleluja. Om vi ser vad Moses till exempel, efter att hade dödat de här egypterna i öken, Gud hade uppenbarat sig i form av ett ljus också. Halleluja. Vår Gud, när han kommer lik ett ljus, för att han är ljuset. Halleluja. I honom finns det ingen mörker. Han är ljuset. Amen. Vi ser att han, alltså helt plötsligt ett ljussken från himlen kom omkring honom, och han föll till marken och hörde en röst. Jag ska säga, när Guds ljus, när du ser Gud, halleluja, alltså ingen kan se Gud, men om du ser Guds härlighet, du kan stå emot det. Vi kan inte stå emot Guds härligheter. När du ser Guds härligheter, när du ser Guds närvaro, du kan inte stå emot det. Hans närvaro är så mäktig. Halleluja. Vi kan se i Uppenbarelseboken, där Petrus eller Johannes när han var på Patmoskön, när han mötte mannen från Nasaret i en förhärligad kropp, han kunde inte stå emot, han ramlade. Om du möter Jesus, halleluja, du kan inte vara densamma. Om du möter hans närvaro, du kan inte vara densamma. Om du möter mannen från Nasaret, någonting måste hända dig. Om du möter hans närvaro, om du möter ljuset, du kan inte vara densamma. Någonting måste hända dig. Antingen har du mött Jesus, eller så har du inte mött Jesus. Om du är samma person, nej. Om du är verkligen en person som har mött han från Nasaret, du måste ramla. Med andra ord, när du ramlar, det symboliserar att du måste dö. Halleluja. Du måste dö. Du måste falla på marken, för att han är mäktig. Men så han föll till marken, och då kom en röst och sa: Saul, Saul, varför förföljer du mig? Halleluja. Saul, Saul, varför förföljer du mig? Med andra ord, han stod i vägen för vad Gud ville göra i den regionen, alltså hela Israel. Han stod i vägen. Men du vet, när Guds evangelium ska predikas, när Gud vill göra någonting, ingen kan stå i vägen för honom. Jag brukar alltid säga, ingen regering kan stå i vägen för vår Gud. Ingen regering, spelar ingen roll om det är USA eller inte. Ingen regering, ingen man kan stå emot honom. Och det var det Saulus försökte göra här. Han förföljde en massa kristna i tro att han gjorde Gud ett tjänst, med tvärtom. De kristna förföljde, det var Jesus som förföljer. Låt mig säga till dig, alla som förföljer dig, det är inte dig de som följer. Det är inte dig de förföljer, men de förföljer han som är i dem. De förföljer mannen från Nasaret. Halleluja. Han frågade: vem är du, Herren? Rösten svarade: jag är Jesus, den som du förföljer. Den som du förföljer. Men stå upp och gå in i staden, då ska du veta vad du måste göra. Halleluja. Du vet, när Gud kallar dig, han brukar inte ge massa detaljer. Han säger bara: gå, jag ska visa dig vad du ska göra. När Abraham fanns hos sina föräldrars hem, halleluja, han uppenbarade sig för honom. Han uppenbarade sig för Abraham. Och Abraham visste inte vad han skulle göra. Abraham visste inte, halleluja, vad han skulle göra. Men vi säger, Herren sa till Abraham, jag tror det är ur första Moseboken kapitel 12. Jag tror Bibeln sa till Herren sa till Abraham, gå ut ur ditt land, från din släkt och din fars hus. Bege dig till det land jag ska visa dig. Halleluja.
Du vet när Gud vill göra någonting, oftast han brukar inte ge detaljer. Det är därför jag brukar älska den Gud. När han säger till dig, gör det här. Han går inte i detaljer, men med tiden. Han kommer att visa dig. Det är det som behövs i den kristnas liv. I den kristnas väg. Vi måste vandra i tro. Jag behöver inte se. När han säger till mig, gå, då ska jag gå. Om jag bara vet det han som säger, då ska jag gå. Om han säger till mig, gör det här, då ska jag göra det. Det spelar ingen roll om jag har detaljer eller inte. Det är det vi kallar för tro. Jag behöver inte se. Men jag handlar utifrån det han har sagt. För han säger, det han säger är mäktig. Hans ord är mäktig. Amen. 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 Så det var det som händer. Vi säger, stå upp och gå in i staden, så ska du veta vad du måste göra. Männen som reste sig med honom stod där förstummade. Halleluja. Du vet när du möter Jesus, låt mig säga till dig min bror, låt mig säga till dig min syster, när du möter Jesus, alltså alla som är runt omkring kommer bli förstummade. Alla som är omkring kommer att se någonting som har hänt honom. Om du har mött Jesus, ingen är förvånad, ingen är förstummad, då har du inte mött Jesus. Jag säger till dig, om du har mött Jesus, din familj, dina släktingar, dina vänner, dina kusiner måste veta att du har mött, för att du kommer inte att vara densamme. Halleluja. Det var det som hände Saulus. Männen som reste med honom stod där förstummade, för de förstod inte vad som hände honom. De hade ljus, de hade ljudet, men de såg ingen. Halleluja. Du vet, Guds ting, det är inte för att alla ska se. Gud kan visa dig någonting. Det betyder inte att alla runt omkring ska se dig. Det är bara för dig. Halleluja. Gud kan visa dig någonting. Gud kan göra en vision. Det betyder inte att en vision är för alla. Det är bara för dig. Amen. Gud kan tala till dig. Det betyder att han talar till andra människor. Det han talar till, det är bara till dig. Det är ett specifikt ord till dig. Och det jag brukar säga alltid så här, när du läser en bibel, när du läser Guds ord, allt som finns i Guds ord, det är så kallat för logos. Det är logos, det är skrifterna. Men om du ska förstå Guds ord, du behöver uppenbarelse från honom. Alla kan läsa bibeln, alla kan läsa logos, men uppenbarelse kommer från Gud. Uppenbarelse, remma, som vi kallas för halleluja. Guds uppenbarelse. Gud måste öppna dina ögon så du börjar se vad som står i skrifterna. Annars det blir bara logos, det blir bara skrifterna. Och skrifterna kan döda om inte du förstår det. Du behöver Guds vision, du behöver Guds ögon för att se logos. Du måste se mer i det som finns, halleluja. När jag läser varenda skrifterna, jag brukar alltid se det på ett annorlunda sätt. Det är därför jag brukar tolka Bibeln, inte av mig själv, inte av människan, men jag tolkar Bibeln ur, halleluja, den gudomliga perspektivet. När jag tolkar Guds ord, jag tolkar det med kraft av den helige ande. Jesus sa till sina lärjungar, jag ska sända den helige ande, halleluja, och han ska undervisa er. Det är den helige ande som undervisar, det är den helige ande som ger remma, det är den helige ande som ger rio, som är på grekiska. Det är något som är dolt, det är dolda, något som är dolt som inte vad andra ser. Det är remma. Den helige ande ska ge det lugg, halleluja. Han ska ge det rio, det är det som är dolt, halleluja. De hörde ljuset men de såg ingen. Bibeln säger att Saul reste sig upp från marken och hans ögon öppnades, kunde han inte se, halleluja. Han kunde inte se längre. Han försökte öppna sina ögon men han kunde inte se. De tog honom vid handen och ledde honom in i Damaskus. Alltså andra människor var tvungna att hjälpa honom. Låt mig säga till dig, andra människor var tvungna att hjälpa Saulus då, att gå in i Jerusalem. Vad betyder det? Jo, ibland du kan ha mött Jesus, ibland du kan ha ett personligt möte med Jesus, men för att gå till den staden Gud vill sända dig, du behöver andra människor, du behöver lärjungarna. Du behöver andra människor. Ibland, du kanske har den helige ande i dig, du kanske har Gud med dig, men för att Guds vilja ska uppenbaras i ditt liv, men för att Guds vilja ska manifesteras i ditt liv, för att Guds plan ska fullbordas, du behöver andra människor. Du behöver andra, framförallt de som står Gud nära. Halleluja. Det som jag är idag, den jag är idag, det är inte av min egen kraft. Det är Gud. Visst den helige ande hjälper, men jag står alltid nära folk, pastorer, evangelister, gudstjänare som hjälper mig dag och natt, som ger mig råd, som ger mig tips, som undervisar mig. Det är det som hände här. Det är det jag kan tolka. De tog med honom vid handen, ledde honom in i staden, i Damaskus.
under 3 dagar såg han ingenting. Han var helt blind. Han kunde inte se, halleluja. Ibland det kan hända vissa saker du inte ser. Men låt mig säga till dig, vi säger att Jesus kom så att de blinda skulle se, de som saknar syn skulle kunna återse. Om inte du ser tydligt, låt mig säga till dig, den som ger synen, den som ger visionen, det är bara Jesus. Då talar jag ur den fysiska perspektivet. Om du är blind, låt mig säga till dig, om du har gått runt överallt, du har gått till olika läkare utan resultat. Det finns en som kan bota. Det finns en som kan hela dina ögon. Det finns en som kan se till att du återfår din syn. Och han heter då Jesus från Nasaret. Han heter Jesus Kristus från Nasaret. Men låt mig säga till dig också ur den andliga perspektivet. Ibland du ser saker men du ser inte tydligt. Du vet den världen som vi lever, det finns så många saker man måste se. Du måste ha den gudomliga ögon för att förstå vad som händer. Om du är blind i ande, det är väldigt farligt. Men om du är blind i ande, jag säger till dig, någonting håller på att hända dig just nu. Du börjar se allt mer tydligt i Jesu Nasaret namn. Om du är blind i ande, jag ber i Jesu Nasaret namn att dina ögon ska öppnas, halleluja. Låt mig säga till dig, det här tema kallas för, jag kallar det tema ett personligt möte med Jesus. Ett personligt möte med honom. Det behövs inte mer, bara ett personligt. Det är inte flera möten. Det är inte flera möten, men ett personligt möte. Det räcker att du har. När jag säger ett personligt möte, det är ett möte mellan dig och din Gud. Alltså det är det som är personen som har möte med Jesus. Det är ett personligt möte med Jesus är vårt tema. Min bror, låt mig säga till dig, om du möter honom, du kommer inte vara detsamma, halleluja. Saulus, när han mötte Jesus, han gick från Saulus till Paulus, halleluja. När Saulus mötte Jesus, han gick från Saulus till Paulus. Det finns också några lärjungar, när han mötte Jesus, han var inte densamma. Han brukade fiskar, men han blev människofiskare. Han kallade för Simon, och han gick från Simon till Petrus. Jag ska säga till dig, när Abraham innan han hade det där personliga möte med Gud, han hette först Abraham. När efter möte med Gud, han blev Abraham, som betyder fader till flera nationer, halleluja. Jakob då, som var efterkommande av Abraham, han hette Jakob. När han mötte Gud, han blev en annan Jakob, han blev en annan människa. Han gick från Jakob till Israel, halleluja. Låt mig säga till er, Jobb, han hade talas om Gud, men han hade aldrig sett honom. Han hade sett det. Det ser han så här: mina öron har aldrig har hört talas om dig, men idag har jag sett dig. När du möter honom, ditt liv ska bli förändrat. Ditt liv ska bli förändrat. Mose, halleluja, han var en vanlig människa, men när han mötte Gud, halleluja, i öken, han blev en annan Moses. Han blev en annan person. Han blev en förvandlad Moses. Jag mig själv som jag är. Innan jag inte mötte honom, jag var en vanlig människa, men efter jag hade mött Jesus, jag blev en annan människa, halleluja. Jag gick från en dimension till en annan dimension, halleluja. Det var den här mannen från Nasaret som gjorde för mig. Det är bara han som kan förändra. Det är han som är vår referens. Det är han som är vår förebild. Det är han som kan välsigna. Det är han som kan upphöja människa. Det är han som kan bota sjuka. Det är han som kan hela. Det är han som kan upprätta. Det är han som ska se till att du går in till det allra heligaste. Halleluja. Det är genom han. Du kan inte gå i den allra heligaste. Du kan inte gå in i altaret utan genom honom. Du kan inte gå till Gud utan genom honom. Om du möter mannen från Nasaret, jag säger till dig, hela ditt liv ska bli förändrat. Om du möter han från Nasaret, hela din familj ska bli förändrad. Det krävs ett personligt möte. Det krävs ett enda möte med honom. Då ska du bli förändrad. Halleluja. Det krävs ett enda möte. Jag tror många människor som kommer till våra kyrkor idag, de har aldrig haft det där personliga mötet med Jesus. Det är därför många, när de kommer till kyrkan, de har svårt att kunna bidra med sina pengar. De har svårt att kunna till och med ge kanske 10 eller offergåvor. Man måste tjata på dem. Nej, det är för att de har aldrig mött Jesus. Om du har mött Jesus, ingen ska be dig att skänka gåvor till Guds församling. Ingen ska be dig. Den helige ande kommer att övertyga dig. När du har mött Jesus, ingen
Ingen ska be dig att gå till kyrkan. Den helige Ande kommer säga, gå till kyrkan. Det är viktigt att ha gemenskap med andra bröder. Om du har mött Jesus, ingen ska be dig att sluta synda. Den helige Ande kommer att övertyga dig. Han kommer att övertyga dig. Han kommer att vara din hjälpare. Om du har mött Jesus, om du har haft ett personligt möte med honom, det spelar ingen roll. Du kommer att gå igenom jobbiga stunder. Visst, du kommer att gå igenom väldigt jobbiga stunder. Du kommer att gå igenom besvikelse. Vänner som sviker dig, halleluja. De nära som sviker dig. Men han kommer att alltid vara där. Den trogna vännen, halleluja. Han som är alltid trofast. Den trofasta vännen. Han är alltid med dig, han är i dig och han är för dig. För att han älskar dig, halleluja. Om du har haft ett personligt möte med han från Nasaret, om du har mött Jesus, ditt liv kan inte bli densamma. Jag talar till dig min broder, jag talar till dig min syster. Om du aldrig har möter han jag förkunnar, han som jag förkunnar, han som finns och kommer att finnas för evigt. Om du aldrig möter honom, låt ditt hjärta öppnas i Jesu Nasaret namn och ta emot de ord jag predikar till dig. Ta emot dessa ord. Jag behöver inte ens be för dig, men om du bara öppnar ditt ord, om du bara öppnar ditt hjärta, den helige Ande kommer att komma i dig i Jesu Nasaret namn. Om du bara öppnar ditt hjärta, Guds smörjelse kommer att ta dig. Jag ber dig min broder, du som aldrig möter Jesus, att du ska öppna ditt hjärta för att möta Jesus, han som har förändrat världshistoria. Han som har förändrat tider, halleluja. Han som har förändrat vår synd, vårt sätt att se på världen. Han som har förändrat tider, kalender, vi lever utifrån det kalender, halleluja. Det han har aldrig korebekemderebo. Jag känner en Gud, det är Jesus, han är så mäktig. Det är han som strider för mig. Det är han som strider för mig, både andligt och fysiskt. Det är han som hjälper mig i mina svåra stunder. Det är han som är mitt allt. Det är han som är mitt äktenskap. Det är han som är min familj. Det är han som är mina framtida barn. Det är han som är min karriär. Det är han som är min finans. Allting som jag behöver finns i honom. Han är min allt. Han är min Gud. Han är mina tankar. Han är mitt allt. Han är min Gud. Han är den Gud som jag känner. Han är den Gud som har välsignat mig. Han har välsignat mig i överflöd genom sin nåd. Halleluja. Det är för att jag har haft ett personligt möte. Och egentligen det möte, det hade inte med att göra. Om du har ett personligt möte med Jesus, det har inte med det att göra. Det är en Guds nåd. Det är en favör. När Saulus mötte Jesus på vägen till Damaskus, det hade inte med han att göra, men det var själv Gud. Han hade bestämt att jag vill välja honom. Det är hans eget beslut. Jag ber dig min broder, jag ber dig min syster, om du aldrig möter Gud, öppna ditt hjärta och han kommer att komma in. Jag ber dig min bror, min syster, om du kanske har haft ett personligt möte med Jesus, men du är trött, du har kommit långt. Jag ber dig, kom tillbaka. Omvänd dig för att han är god. Omvänd dig, gå tillbaka till honom. Om du har haft ett möte med Jesus, men du har kommit bort på grund av en massa situationer, på grund av vad det nu kan vara. Jag vill be dig att gå tillbaka. Omvänd dig till Jesus. Omvänd dig till han som håller allting i sina händer. Omvänd dig till han som har skapat det och ser och inte ser. Omvänd dig till han som har skapat änglar. Omvänd dig till han som har skapat det synliga och det osynliga. Omvänd dig till han som har skapat månen. Omvänd dig till han som har skapat solen. Nu ska vi be. Jag vill att vi ska be där du är. Jag vill att vi ska be. Vi ska be två typer av böner. Vi ska be först och främst för dig som inte har mött Jesus. Du ska ropa till honom. Jag behöver inte hjälpa dig att be, utan du ska be själv. Du ska öppna din mun och du ska ropa på honom och hjälpa dig. Du ska ropa på honom att möta dig. Be där du är, om du aldrig haft ett personligt möte med Jesus. Och om du har haft ett personligt möte med Jesus, be. Du kanske har kommit långt. Du kanske har kommit borta ifrån Jesus. Be att han ska hjälpa dig att komma tillbaka. Be att du ska omvända dig. Vi ber Jesu Nasaret namn. Fader, du som är i himmelen, jag ber för alla som har lyssnat på denna predika. Jag ber för alla som öppnar sina hjärtan för dig, Herre. Jag ber att du ska möta dem i Jesu Nasaret namn.
Jag ber för den som är blind, Herre, fysisk, Herre, att han ska se i Jesu Nasaret namn. Jag ber för den som är sjuk, Herre, genom de ord som jag talar, Herre, att dessa ord ska verka i Jesu Nasaret namn. Jag ber för den som är handikappad på något sätt, han som inte kan röra sig, han som är förlamad. Jag ber, Herre, genom dessa ord att han ska bli botad och helad i Jesu Nasaret namn. Det står skrivet ditt ord, genom dina sår är vi helade. Låt dessa ord bli verklighet i min systers liv som är sjuk just nu, i min broders liv som är sjuk just nu i Jesu Nasaret namn. Och han eller hon som inte känner dig, möt honom i Jesus, möt honom i Jesu Nasaret namn. Jag ber för alla, Herre, som hade haft ett personligt möte med dig, men på något sätt de har kommit långt ifrån dig. Jag ber, Herre, att du ska hjälpa dem vända om sig. Att jag ber dig, Herre, att du ska omvända dem, ge dem styrka att omvända sig, ge dem styrka, Herre, att komma tillbaka till dig i Jesu Nasaret namn. Jag tackar dig, Mästare, för att himlen är öppen. Jag tackar dig för din nåd. Jag tackar dig för din kärlek. Jag tackar dig för din underbart. Jag tackar dig att du har låtit mig förkunna ditt ord med den kraft och styrka som du har lagt i min hjärta. Lovad vara ditt nej till dig, prisad vara ditt nej till dig, ära till dig, välsignad vara till dig, prisad vara ditt namn, du som är min Gud. Herre, tack för det du har gjort, för det du gör, och jag tackar dig återigen. Det kan vara kanske flera personer som följer mig just nu, men jag profeterar en vacker dag. Flera tusen kommer att följa denna predika i Jesu Nasaret namn. En vacker dag, jag profeterar, flera tusen människor, svenskarna, kommer att följa denna predika någon gång. Jag profeterar att flera tusen människor ska bli frälsta genom denna predika. Jag profeterar att flera människor som är sjuka ska bli botade. Jag profeterar många kristna som hade kommit bort ifrån dig, de ska omvända sig tack vare denna predika i Jesu Nasaret namn. Amen.